jättekul. Hon är jätteduktig. Jag är imponerad faktiskt. Jätteduktig. Vad roligt. Har du hört henne så här någon gång? Nej, aldrig. Men vad roligt. Vad roligt. Du är ju kompis till Nathalie. Hur tycker du? Vad tycker du? Jag tycker också att hon är jätteduktig. Jag är jättestolt över henne. Kul att se. Ja, Nathalie, vad känner du? Är det så nervös som du trodde att det skulle vara? Första låten, då var det liksom. Men nu börjar jag släppa mer och mer. Och jag tror nu på andra akten att nu kommer det liksom vara så att man kan våga ta i lite mer. Men vad betyder det att du har kompisar och pojkvänner och så här som är här och lyssnar på dig? Det betyder allt. Jättemycket. Och det får ju, jag sitter och kollar på dem i publiken när jag sjunger, och då känner jag att jag blir inte nervös av det. Tvärtom så känner jag ett lugn, liksom, att jag har mina stöttpelare där ute. Vad härligt. Tycker du att de ska fortsätta sjunga? Absolut. Det tycker jag verkligen. Kanske satsa på artistkarriär. Ja, det tycker jag.